Montez-vous. Ja. Willen we jou beteren? Ja. Nee. Ja, hjärtligt välkomna till Nord- och Syds uppvisningslag. Vi ska nu förflytta oss lång, lång tid tillbaka. 1862. Vi ska flytta oss till staterna Arkansas och Missouri. Det är så här att Nord har bestämt sig för att skära av transporterna till Syd. Därför har det här, som vi ser till höger, som kallas P-Ridge. De har beslutat sig för att inta det och deras befästning. Har nu funnits där cirka en vecka. Syd däremot känner sig väldigt säkra just nu. De är cirka 16 000 man. Medan Nord här har 10 000. Så Syd har bestämt sig för att gå in och ta bort Nord härifrån. P-Ridge. Syd kommer att använda sig av anfalla flankerna med hjälp av diverse soldater och artilleri. Men Syd har ett problem. De har kommunikationsproblem mellan flankerna, vilket innebär att hela slaget kommer bli väldigt okoordinerat. Som anknytning till dagens plats här i Chaparral hade Nord en väldigt känd scout och spejare. Hans namn var Wild Bill Hickok! Some rebel troops over there. Can you see who? No, I can't see. Don't see the banners? No. But we know there's some artillery. Artillery too? Yes. That's I. That's over there. Både Wild Bill Hickok och Buffalo Bill gör nu att de rapporterar att de har sitt sydstatare och vilken position de finns. Can we help you, sir? Yeah, you can fall in by the men.
Hitler. You see what the devil they are doing there. Who it is? Maybe it's just some fat boys. Thank you.
After the moving here, the tree.
Infantry approach. Horse, foot, recover all. Soldier, recover all. Vi ser nu så kastar en orsakskaptenen en handgranat. Och han fick en ny uppfinning i handgranat som har funnits från 1600-talet. Fire!
up the fire. Vi kunde ha varit förbörjning eller ingen där, eller hur? Kan vi hjälpa er att väcka dem? Vi kör en klassiker här. Vi räknar till tre, sen skriker vi alla vakna. Ett, två, tre. Vakna! Ge dem en varm applåd! Jag har folk, det var vi hade för oss. Vi vill tacka så hemskt mycket för att ni har kommit hit och tittat. Glöm inte allt annat som pågår om att ha Chaparral idag.
Vi har grillpar från grillmästaren uppe på arenan här som grillar och säljer några olika godsaker har jag hört. Det finns hästtävlingar, det finns annat massa skoj inne på Chaparral. Och ikväll ute på arenan är det liveband. Highway 40 har jag tror jag de heter. Ni är hjärtligt välkomna och en helt underbar dag. Tack för oss! I'm gonna go to the hospital.